Idag ska vi göra en hemmagjord senap med en twist av citrus. Till senapen så använder jag vispgrädde, lite Coleman's senapspulver, lite flytande honung och en citron. Vispa upp grädden, väldigt enkelt. Behöver inte vara tjockare än det här. Senapspulver. Lite honung. Man behöver inte vispa senapen nu. Nu räcker det bara att vända runt med en spatyl. Rivjärn, citron. En halv citron av zesten. Rakt ner. Även lite av juice. Se till så att det inte blir några kärnor i. Sådär, nu är senapen klar. Den här senapen passar väldigt bra till varför inte julskinkan. Eller varför inte på frukostmackan på morgonen. Hoppas det smakar. God jul!